Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Grästalens Däckservice i Karlstad. Mm. Karlstad Innebandys herrar är en matchserie i best av fem från SSL-spel nästa säsong. Visby blev motståndarna i playoff 2 och matchserien den börjar den 1 april på bortaplan. Kval på gång här nu? Ja, det stämmer. Eh, ni slår ut eh, Fagerhult här i den första delen och sen så är det Visby på gång. Vad vet du om Visby? Eh, inte jättemycket. Jag har aldrig mött dem själv och ja, det var väl några år sedan som Karlstad mötte dem också. Men eh, vad man har sett så är de ett bra lag såklart. De vann ju några serien och har väl tre bra femmor egentligen. Er vinter här, ni har ju jagat det här kvalspelet hela tiden. Vad säger du om era vinter? Ja men stabil. Alltså, vi har gjort några riktigt bra insatser också. Och, och väldigt många stabila insatser. Vi har haft en hög lägsta nivå. Och, men nu gäller det att växla upp ett snäpp till. Vad mm. är det som är viktigt för er, tror du? Utan att titta på motståndaren? Nej ja, men, liksom tro på det vi gör och få igång vårt spel. Och, och sen som alltid liksom vara effektiva och samtidigt som vi gärna spikar igen bakåt. Så nej, det ska nog gå. Mm. Eh, ni startar borta, så de mot Visby, vad tänker du om att starta borta? Nej, eh, men det blir väl häftigt. Jag tror det kommer väl bli så gott som slutsålt i deras hall. Eh, och de kommer vara tokladdade och vi kommer vara tokladdade, så det blir nog en bra match. Mm, de har en spelare där som är ja, en känd eh, profil i svensk innebandy från Munksjö där du var nere ett tag, Kim Ganvika. Ganvika, eh, Behöver ni ett extra öga på honom? Ja, men eh, bland annat honom och några till. Eh, och han, som sagt, han är ju en spelare som går igång extra när det vankas kval och slutspel och sånt. Så han kommer nog ja, bidra mycket i här lag, tror jag. Vad är ska här? Nej, men det är väl som sagt, vi ska väl spika igen och tro på det vi gör och vara sjukt effektiva och göra mycket mål så ska det nog gå vägen. Och så har ni spelat, Karlstad spelat jättemånga kval i de senaste åren. Du har varit med på första stycken också. Så är det. Så rutin finns, även om vi har många nya killar också. Men det är många som har spelat många kval och stora matcher, så nej, vi ska ta med oss det. Ja, Bäst av fem också. är stort. Ja, det är bra. Så jag tror vi känner på det. Mikael Bergqvist, nu står vi bara någon dag ett kval. Ja, gott, Nu närmar det sig. Kul. Sammanfattar vintern här i ja, men Spelmässigt så har det varit eh, ganska bra nivå tycker jag på i stort sett alla matcher. Det har varit någon lite dipp kanske, men, men som, som, ja, som helhet är han väldigt nöjd. Mm, och ni ni landar in bland de första, där det var etta, 1, 9, 2 och sen fick ni ju Fagerhult på, i första kvalmatchen här då. Mm. Ja, men vi förlorade ju hemma mot eh, Fagerhult i serien och, och kryssade borta, så det är klart att det var, det var ju en tuff, tuff uppgift. Men det blev ju samma visa som förra säsongen, vi slog dem i två raka, så det känns, vi har lite mentalt övertag där känns det som. Vad är det för skillnad i mellan eh, seriespel och, och, och slutspel? Blir, blir det hårdare och fränare? Ja, men absolut, det gör det ju. Det märks ju att det, det, gäller, det gäller ju mer och, och domarna släpper ju på lite mer också. Snacket innan matcher är ju att amen, vi släpper på, ni sätter nivån och, och det ska till ganska mycket för att eh, vi ska ta utvisningar. Det, det tycker vi är bra. Vi har ett fysiskt lag och är bra, bra förberedda så att jag tror att vi, vi känner på den typen av, av matcher. Bästa fem här då mot Visby, du har ju lite datum här som är key. Ja, det är klart att för, våra, för våran del är ju femte april, onsdag, vår första hemmamatch. Det är viktigt, men det börjar ju redan första april då och sen är det 9 april, söndag och eventuellt fjärde match, 12 också en onsdag hemma då. Och skulle det gå till fem så blir det också en onsdag, men på, på Gotland då tyvärr, 19: där. Ni får en rejäl resa här och två och kanske till och med tre utredningar. Ja, det var väl enda nackdelen egentligen som vi ser med den här playoffen. Det var väl att vi fick just Visby då. Det, det var väl sämsta tänkbara ekonomiskt då, om man ser till, till logistik och resa och, och, och den, den biten. Då. Men intresset på ön är stort. Det kommer bli häftiga matcher för killarna när vi väl är där. Så att det blir jättepositivt. Men, men ja, det är klart, det är tråkigt med den där båten man ska över. Vad vet du om Visby? Ja, men bra offensivt lag, äh, har några bra killar som har varit där länge, Jovovic och, och äh, Vinamäki. Äh, sen har de ju fått in Kim Ganevik här, som de värvade precis innan deadline, då, tror jag var sista dagen till och med. Fantastiskt bra nyförvärv på den här nivån. Äh, så det blir ju en extra krydda naturligtvis. Sen har vi ju en värmlänning, Anders Skog som är från Filipstad som har spelat i Filipstad länge och Hagfors som har varit två säsonger i Visby nu och, och ja, man har man gjort det bra här så att han har vi gärna sett att han har kommit hem till, till Värmland men han, han kritar på ett nytt kontrakt där på två år såg vi så att det var lite synd för han har vi gärna haft här. Mm. Det är ju en vass första kedja här med Västlund som jag har pratat med och mm. Sjögren och Palmqvist här som kommer fram som en riktig toppkedja nu i Allsvenskan. Ja, men Palmqvist har ju gjort en fantastisk säsong. Sjögren och Västlund levererar och bidrar, det vet vi ju, men Palmqvist har ju höjt sig en nivå, får man lov att säga. Och det är kul. Han har, varit, han har ju varit i talang alltid och, och jobbat hårt, men i år har han verkligen fått utdelning. Då. Så det, ja, det är kul. Mm. Hur kommer det att se ut på planen tror ja, Men Jag hoppas att det blir eh, hårt och lite grinigt och eh, det tror jag vi känner på. Så att jag hoppas att det blir så. 50-12 mm. onsdagsmatcherna, det har ni hemma och ja. då behöver ni stödet. Ja, men då ska det ju vara fullt här och, och första matchen har vi ju, vi har ju 500 sittplatser på långsidan och det tog ju ett par timmar så var ju de slut. Så det, det finns ju intresse i alla fall så att jag hoppas att vi kan slå det. Vi har ju ett publikrekord på 1011 personer mot Falun där för, 2017? Så det där ska jag väl ryka hoppas vi. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad och Grästalens däckservice i Karlstad.